Ja, Jag fortsätter att vara arg, för det står illa till med Sverige. Vittnesmålen om höga elräkningar de fortsätter att strömma in. Människor skuldsätter sig för att deras räkningar överskrider inkomsten och många riskerar nu påhälsning av Kronofogden. Nej, det är säkerligen inte kul. Fråga nya miljöministern Annika Strandhäll, för hon har stor erfarenhet. Sossarna de är stressade, för, för detta är en bomb och den riskerar att brisera i valrörelsen. Magdalena Andersson hon försökte desarmera den här bomben i förra veckans panikförslag om viss återbetalning på kilowattimmarna. Men alla vet ju innerst inne att det är skatten som är boven i dramat. Ja, det är ju heller inte så särskilt generöst av Magda att erbjuda sig att betala tillbaka en del av våra egna pengar som hon först har plockat in från oss. Många privatpersoner är alltså hårt drabbade och än värre står det till för företagen. Tittar vi på Tyskland, ett land som ser ut att vara ännu hårdare drabbat av energikrisen än Sverige, ja då ser det riktigt illa ut. Vart och vartannat företag är på obestånd. Antalet har ökat senaste året eftersom vi först hade en coronakris. Sen kommer energikrisen som droppen som får bägaren att rinna över. Tyskland har dessutom ett stort miljöparti som är minst lika knasigt som det svenska. Det Miljöpartiet sitter dessutom i tyska regeringen. Här i Sverige är Miljöpartiet äntligen utfasat ur regeringen, men spöket svävar fortfarande över oss. Följderna av deras destruktiva politik kommer att ta lång tid att reparera. Det handlar om mycket mer än bara höga elräkningar, om nu detta är bara. Det finns en risk för hela den svenska industrin. Våra svenska företag de mår dåligt i spåren av höga elpriser. I höstas då berättade Klippans bruk i Skåne Nordens äldsta företag från 1500-talet, att man har problem. Man la helt enkelt ner en stor del av sin verksamhet. Det talades gärna i media om att det var pandemin som ställde till det för Klippan. Men det handlade till sist om energikostnader. En tredjedel av personalen varslades. Dåvarande energiminister Anders Ygeman, socialdemokraten, han ville inte kommentera saken, när man frågade honom. men han sa å andra sidan samtidigt att han inte var bekymrad för Sveriges energitillgång. Nej, tackar för det. Han är ju en polytruck som har levt i en skyddad verkstad hela sitt liv. En sällsynt obegåvad kille som nu har blivit avlöst av en annan stjärna. Farmanbar heter han, som inte verkar vara så mycket bättre. Nu är företaget Klippan uppe på tapeten igen och 25 procent av arbetsstyrkan är inte bara varslad längre. Den har fått gå per detta år. Det berättade vdn för mig. Vi ska höra vad företags-VD Jan Mauritsson säger. Ja. Ja, vad, vad säger de om det här? Ja, det är svider. Ja, vad, vad, ja det är svider ja, precis. Mm. Va, vad säger du om det här? Som företagsledare? Jag säger ingenting mer alltså, än eh, det som jag egentligen har sagt i, i... då som du läste där. Utan nu jobbar vi utifrån de premisserna. Mm. Mm. Ja, okej. Okay. Helt enkelt. Ja. På något sätt så kan det vara intressant. Du får gärna kontakta mig sen i, i februari, eller inte februari, men mars månad. För då, liksom, då är man över vintermånaderna. Just det. Och då kan man ju se lite grann vad står vi där och då. Ja, ja. men som det, som det nu ser ut så är det 25 procent som får gå, alltså? De har redan gått. Ja, de är borta redan. Ja, ja. Mm. Mm. Så att det, nu när vi går in i 2022, 2022 så är det redan ett faktum. Klippan omsätter 300 miljoner kronor årligen och har inför 2022 fått höja energidelen av budgeten med 30 miljoner. Höja, alltså. För Klippan handlar det om att vinna eller försvinna. Det säger ledningen i Dagens Nyheter. Ja, det finns nog en risk för att Klippan faktiskt försvinner. Läget verkar vara pressat. Det värsta är att väldigt få verkar begripa vad det är som händer. Men försök förstå vad det är som håller på att hända. Försök. Miljöpartiet de talar om ett systemskifte och det kräver sina offer. Försök förstå att detta systemskifte nu är igång och Även om sossarna försöker städa upp lite efter miljömupparna i regeringen så lider vi under följderna. Det handlar fortfarande om höga elpriser där hälften av kostnaden för kilowattimmarna är skatt. Det handlar om rekordhöga drivmedelspriser. Det handlar om ett energisystem som håller på att falla samman. När vi lägger ner stabila energisystem som kärnkraften och försöker ersätta dem med instabila och helt opålitliga system som vindsnurror, då rusar priserna iväg och vi blir sårbara. Vi har inte längre kapacitet att försörja oss själva. Det, det har Miljöpartiet och sossarna sett till. De har skapat Sveriges energikris och de har gjort uppvärmda bostäder till en klassfråga. Miljöpartiet håller nu dessutom på att äventyra den svenska industrin. Det är näringsliv som är basen för det välstånd vi alla har vant oss vid och som ska försörja en massa andra människor som vill att vi ska dela med oss av det. Det är lika bra att vi rustar för kärvare tider i takt med att det svenska energisystemet håller på att braka, Du skickar Myndigheten för samhällsskydd och beredskap ut broschyrer om hur vi ska klara oss genom en kris. Den krisen närmar sig med stormsteg, så läs och kom ihåg MSBs goda råd. Du lär behöva dem. Ja, det här var Jan Valls tankar kring hur odugliga Regeringar håller på att riva ner det svenska näringslivet och sätta oss alla på fattighuset. Tack för att ni lyssnar på Riks.